Hej och välkommen till Odlings TV. Idag tänkte jag bjuda på ett som jag tycker smart tips för dig som gillar att så mycket fröer. Det handlar om att göra egna, ja, som jag kallar det för i alla fall, frökuvöser. Det är så här, tänker jag, att ibland så vill man kanske kunna resa bort även om man gillar att så fröer. Och ibland så vill man också driva fram fröer extra snabbt. Och då är det jättesmart att göra såna här frökuvöser. Då gör jag så här. Jag tar en plastbytta som det finns också lock till. Den kan se ut lite hur som helst, men just i det här fallet hade jag så här runda. Och så fyller jag den med ungefär en tredjedel upp med såjord. Och det kan man ju göra egen såjord. I det här fallet tar jag en färdig ekologisk såjord. Men om du gör egen så kan du ju blanda bara plantjord, gärna förbrukad sådana som du har liksom rensat bort från tidigare sådder eller tidigare blommor som är lite näringsfattig, och blanda med lite sand eller grus eller så. Poängen med såjord är att den ska vara mager och också gärna väldränerad. Det räcker med att fylla upp ungefär så här mycket, eller lite, eller vad ska jag säga. Därför att när plantorna sen kommer upp och fått lite mera blad, då kommer du ju ändå att vilja plantera om dem. Och när du nu har fyllt den här med såjord, en tredjedel ungefär, så fyller du på vatten. Och då vattnar du så att du ser att all jord blir helt genomblöt. Det får inte bli liksom blött, eller det får liksom inte bli någon sjö här i, men den ska bli genomfuktad. Genomfuktad är kanske ett bättre ord att använda. Så här, som ni ser. Sen lägger jag på fröerna. I det här fallet tänkte jag så en rödkål. Red Express heter den. Den är jättegod att äta. Lägger jag på en... jag brukar lägga på en 8-10 stycken i en sån här bytte ungefär. För sen när de kommer upp och börjar växa lite mer, då planterar man ju om de här. Eller skolar om dem, som man säger. Så tar jag lite mer såjord uppe på. Ungefär 1-2 mm i det här fallet bara. Och så trycker jag till lätt med handen så att fröerna får kontakt med jorden. Och sen vattnar jag lite till. Och det är bara för att det översta skiktet också ska bli genomfuktat. Sen tar jag ett lock och en kniv och gör hål i det här locket. En 10-12 stycken kanske. Hur många beror lite grann på hur stora du gör hålen. Men jag tycker att det verkar funka bäst med att göra flera men lite mindre hål. Och tanken med det här då är ju såklart att fröerna ska få det varmt och skönt och fuktigt. Och en jämn fuktighet och temperatur medan de gror. Oj. Och sen sätter du bara på locket. Så där. Nu har du gjort en frökuvös. Och sen kan du faktiskt ställa undan den här, lite grann beroende på om det är ljusgrående eller mörkgrående frön vart du placerar den. Men om du har ljusgrående frön, så det enda som jag kan tycka att man kan tänka på som är lite viktigt, det är att inte ställa dem i ett fönster med allt för starkt gassande sol. För då kan de här fröna inte må så, eller vad säger, de här små plantorna när de kommer upp inte må så bra. Om det blir alldeles för varmt för dem då. Men det finns klipp på Odlings TV också om hur du gör med ljusgroende och mörkgroende fröer. Så kolla in där. De här fröerna satte jag för 1,5 dag sedan. Och det är en grönkål. Havtål heter den. Och titta vad som har hänt. De har redan grott och till och med börjat växa upp här. Och det är just därför att man påskyndar groningsprocessen på det här sättet. Och de här kommer inte jag behöva vattna på en vecka eller så. Och lycka till med era frökuvöser. Hoppas ni vågar testa. Hejdå!